Hej, jag heter Stig Strand och tillsammans med Bianca Wik så driver jag en anläggning i Hemavan som heter Trolltunet. Den här anläggningen ligger 250 meter från flygplatsen och det är någonting som är väldigt unikt, nämligen att man landar mitt i byn. Jag vet ingen annan ort i skidvärlden där man kan göra det på det sättet. De gäster som kommer, de kommer ofta hit för att de ska ha kurser eller att de ska ha konferenser. Och vi är specialister på aktiviteter, så därför så är det ofta en aktivitet kopplad till konferensen eller kursen. Och det kan vara snöskoter med fiske, det kan vara snöskoter med olika typer av aktiviteter. Det kan vara att vi åker upp med helikopter på en topp och så åker vi skidor ner. En självklar aktivitet är våra vedeldade badtunnor. De används ofta sent på eftermiddagen eller på kvällen. Och där sammanfattar man alla aktiviteter som man har varit med om under dagen. Så därför är det viktigt för mig att den här tunnan fungerar väldigt, väldigt effektivt. Och det betyder att den ska vara snabb att elda upp. Den ska vara lätt att rengöra. Och den ska vara trevlig att se på. Därför har jag valt att ta en sån här insats i den. Därför att den tycker jag passar absolut bäst för mina ändamål.